Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av 10 saker du inte visste med mig Alexander Bergström. I ett avsnitt tänkte jag berätta om Maze Runner. Vad är Maze Runner? Maze Runner är en bok som, eller tre böcker som film, filmatiserades och genren skulle jag, för, skulle jag säga är äventyr och action. Vem skrev Maze Runner? Boken, som, eller böckerna mer exakt, skrevs av James Dushner som även skrev manuset till filmerna Vad heter huvudkaraktären i Maze Runner? Huvudkaraktären i Maze Runner heter Thomas, han är 16-17 år och den sista killen som kommer till gläntan sen skulle jag vilja även nämna att det finns en tjej som heter Teresa som är lite mindre men hon är inte riktigt beredd, hon är liksom mindre, hon är typ huvudkaraktär fast lite lite mindre huvudkaraktär än Thomas men hon har ändå en stor roll Vad handlar MeS om? honom? handlar om ett gäng pojkar som har förts in i en labyrint av något företag som, jag tror att det är något företag som utför experiment på ungdomar De är inne i mitten av en labyrint och ska försöka ta sig ut Problemet är att när vi har hittat utgången så ändrar labyrinten sig varje natt så att det ser aldrig likadant ut, ut i labyrinten som det annars skulle göra. De har försökt, jag tror det är sammanlagt, han berättar, ledaren som heter Albert i tre år. De har försökt lista ut hur de ska ta sig ut men de lyckas inte. Vad är en löpare? En löpare är ett av yrkena som finns i Gläntan som de bor i som är de som springer runt i labyrinten och försöker hitta utvägen. Var är det en klagare? En klagare är även en griever som de heter i filmerna. Är ett mekaniskt kreatur, alltså djur som har sågblad och taggar med gift som kan förgifta alla som kommer i närheten av dem. Vad lever ungdomarna i Mays nu? Jo, ungdomarna i nu lever i ett ställe som de kallar Gläntan som har fyra utgångar till labyrinten. Sen har de olika ställen i Gläntan. De har ett ställe där de har stall med djur. De har ett ställe där de har sitt högkvarter som de kallar gården. Sen har de skog och längst ner i skogen har de en gravplats. Och Sen har de även odlingar och kök på ett annat ställe. Så de liksom odlar sin egen mat, slaktar djuren om det krävs och lagar maten så att de överlever. Hur många böcker finns det? Det finns totalt fem stycken böcker. Första boken heter I dödens labyrint. Den håller jag på att läsa just nu. Den är väldigt, väldigt intressant och bra. Den andra boken har jag också läst. och Den heter I valsninnets öken. Den var väldigt fascinerande men inte så bra. Den var väldigt utdragen. Tredje boken har jag inte läst. Den heter I dödens stad. Den boken tycker jag är väldigt fascinerande för att jag har sett filmen men jag har inte läst boken. Fjärde boken heter I solstormens spår och den har jag inte heller läst. Jag visste inte ens att den fanns. Och även femte boken Dödlig kod som jag inte heller har läst, men jag vill gärna läsa dem för de ska tydligen utspela sig före i Dödens labyrint. Så det hade varit kul att få läsa liksom föregångarna till första boken trots att de kom efter. Vem är ledarna för Löparna? Ledarna för Löparna är en kille, jag tror han är, vad kan det vara? 17, 18 kanske, och han heter Mino. Han har varit där bland de som var först faktiskt. Jag tror han var där inne som sjätte eller sjunde kille. Så han var inte, han var inte det var inte så många när han, när han kom dit. Han, men det är ju så här också att löpare som han, han är ju löparnas ledare, men löparna är även världseliten där. Alltså det är de som är starkast, snabbast och liksom har kunskaper och bra minne som är kvar. När kom Miss i boken ut? Jo, den första boken då, som var I Dödens labyrint släpptes år 2009. Och den håller jag på att läsa som sagt och jag säger så här, har du inte läst dem så läs böckerna för de är värda att läsa. Det var allt för gången. Vill du kika efter fler avsnitt av Tillsaker i Edvin